Välkommen tillbaka. Den här föreläsningen eller genomgången handlar om matematik 1a och den här boken som jag använder. Som ni ser här. Och denna gången så går jag igenom flera räknesätt i samma uppgift. Um, handlar i sidan 8 9 och uppgifterna som ni kommer att göra i den här är uppgifterna 1.022 till 1.035. Ja till exempel vi har ju egentligen i andra sammanhang som ni har hört den här också. Det handlar om här. Vad, vad ska man hur ska man räkna när vi har olika Eh, räknesätt i samma uppgift, till exempel den här vi har 13 med 3 multiplicerat med 4. Eller vi har 7 minus 9 multiplicerat med 1 plus 5 multiplicerat med uh, 2 till exempel. Eh, Så de, de flesta av er vet redan att när, när ni ser olika, det första ni ska göra är om ni ser bara multiplikation och division och sen addition och subtraktion så använder ni först den här multiplikation och division. Och sen den andra prioriteringen är addition och sen subtraktion. Okej, så i det här exemplet som jag har här är ju att vi måste multiplicera 3 och 4, så vi har 3 och 4 är ju 12. Så vi har nu svaret som är 1. Och här har vi ju 10. 5 gånger 2 är ju 10. Sen vi har 7 minus 9. Så 7 minus 9 är ju minus 2 plus 10 är ju det är inte så svårt den här delen. Eh, nästa genomgång som jag kommer att göra är att när det finns andra också, till exempel parenteser. Då. Vi ses då.